nu ska vi ägna oss åt curling. Ja, Elin är på curling och vi är jätteduktiga i Sverige. Men vi vill också, Elin, ha reda på vad är det för poäng att dopa sig i curling och i så fall med vad? Ja, det ska vi reda ut här. Men först och främst ska vi hitta balansen, eller hur, säger killar? Ja. Ja, men det här, jag håller på att testa curling här tillsammans med juniorvärldsmästarinnan och hennes gäng. Och ni ska få lära mig allt jag kan, men först och främst, vad behöver jag ens veta för att innan jag sätter igång? När vi spelar så är man två lag som spelar mot varandra. Man börjar på ena sidan banan och så glider man med stenarna över till andra sidan. Och så har man precis sina lagkompisar som hjälper åt och sopar framför stenarna för att få dem dit man vill. Jag tycker det ser väldigt svårt ut att sopa och glida samtidigt. Ja, men det är ju bra där. Det ser så bra ut. Almida var bra, men jag tänkte att jag vill sätta första stenen. Ja, det ska vi fixa. Du kan visa lite här. Kallas jag nummer ett då? Ja, jag tycker absolut att du är nummer ett. Eller hur? Vad är det jag ska tänka på då? Vi vill börja med att placera oss i hacket då, det som vi skjuter ifrån. Ja. Och då har du din högra fot där och din vänstra fot. Så den här glider ju och den precis. Här har jag mer fäste på. Vänsterfoten är den vi ska glida fram på. Ja. Och sen sitter vi ner på huk och så har vi sopen på isen här. Sopen där. Lite hur stöd. Hur mycket väger den här? Den är väldigt tung, 20 kilo väger den. Mm. Kanske lite och det här är en väldigt speciell sten. Ja, den kommer ju från en ö utanför Skottland. Där alla curlingstenar kommer ifrån. Ja. Så att de är väldigt precis framtagna allihop. Ja, så jag förstår. Så det här är samma som i OS då? Ja, precis. Ja, som vi ser nu. Väger exakt lika mycket. Vad bra. Okej, okay, men det här med curling, det ska ju vridas också. Mm. Antingen så vrider man den med sols eller mot sols. Ja. Och beroende på vilket håll du vrider den åt så kommer den att svänga. Så att den kommer att svänga åt samma håll som du vrider den åt. Jag förstår. Så man får sikta lite utanför där man vill hamna. Ja. Och så snurra in den så att okay. Den curlar som det heter. Ja, vi får se vilket håll jag väljer då. Ja. Eller vem bestämmer det? Det får antingen personen skippen som står på andra sidan välja. Eller i ditt fall kan du välja själv nu. Jag väljer själv. Okej, men då tar jag sats. Precis. Och sen så glider jag och så släpper den innan blåa linjen. Ja, du ska trycka ifrån med högerfoten. Och så ska du ta ett stort kliv utåt och glida på vänsterfoten. Okej, vi kör. Hey. Sopa! Får jag säga så? Ja, jättebra. Titta. Ja, det ser bra ut. Vad säger du om det? Alltså bara ett litet utlåtande här. Ja, jag tycker det såg bra ut. Du var väldigt stark. Den lägger väl så jättefint här. Och den stannade jättefint i botar, precis. Bra sopat gänget. Ja, jag tycker det var en bra laginsats. Tack snälla Almida och Johanna och Axel. Vi tackar från curling. Jag lovar att jag ska svara på din fråga, Steffo, nästa gång vi kommer tillbaka. Ja, det var ju bra. Tack snälla Elin så länge. Ja, då ska vi äntligen få svar då på morgonens fråga. Vad är det för poäng med att dopa sig i curling och hur dopar man sig i curling? Varsågod Elin. Tack för den frågan Steffo. Jag håller som bäst på att lära mig hur man spelar curling. Men vi tar väl en fråga en gång tjejer och killar här. Det här är ju, vad ska vi säga, ni är ju framtidens OS-hopp ska vi bara sätta an för. Så jag är väldigt glad att jag får lära mig av er. Men hur mycket är fysik och hur mycket är taktik i curling? Alltså, egentligen frågan, det har ju kommit ett dopingfall. Hur tjänar man på det? Ja, det är en blandning av alla delar. Och just under kanske en lång tid kanske man tjänar lite grann på att dopa sig under en lång tävling. Men det är ytterst lite i curling. Så att, det gör vi inte. Vi gör inte det helt enkelt, nej. Men som vi var med här sist så har vi spelat. Och vi har kommit till sista stenen. Och då ser det ut så här. Vi är ju gula ska vi påminna oss om då. Precis, och vi har ju sista stenen i den här omgången. Och blå ligger just nu närmast mitten. Precis, det är den här. Ja, så att vår uppgift blir då att slå bort den här. Mm. Och förhoppningsvis ta 3 poäng då. Det hoppas vi. Så Axel, jag säger redo. Då. Och du och jag ska sopa. Vi ska sopa. Ja, det har jag ju liksom tänkt på. Hur mycket påverkar jag med min sopning? Ganska mycket. Om man ska komma in i boet så kan en sopning göra 3-4 meter i längd. Och även att stenen går lite rakare.
Men beror det på hur snabbt jag sopar eller hur vilken riktning jag sopar? Eller? Mest hur snabbt du kör, frekvensen och också hur mycket tyngd du har på sopen, hur mycket du trycker. Ja. Men vi gör oss redo, för du kommer ju liksom ge lite riktning där åt Axel. Ja, jag ställer mig redo här borta. Mm. Det här är ju en konst i sig tycker jag, att sopa och åka samtidigt. Ja, det är ganska halt på isen så det gäller att hålla koll på vad man gör. Ja, eller hur? Men då står vi liksom redo här för Axel Sten. Då siktar vi in oss på att slå bort den blåa stenen där. Precis, så då ska vi hjälpa Axel. Nu skrek Johanna ja. Ja, och då ska vi sopa. Ingenting. Ja. Yes. Tre poäng. Härligt. Bra jobbat, laget. Bra Axel. Det här tycker jag är tillhör i spelet att man kör en absolut high five. Många high fives. Ja. Gud, vad snyggt. Men vi följer ju OS nu och curling får ju liksom ett uppsving. Vad är OS? Känner ni av det som spelar alltid? Ja, det är jättekul. Mycket uppmärksammas så vi hejar här på våra svenska lag hemifrån. Ja, men vad tror ni nu då? Hur kommer det gå? Ja, vi hoppas ju på guld. Ja, det, ja, det ser bra ut inför slutspelet. Ja. Båda lagen har ju kvalificerat sig till semifinalerna. Så att, det ska vi följa med stor spänning. Eller hur? Men jag bara tänker så här, nu har jag ju fått testa på det här. Jag är ju bara nybörjare. Mm. Vad tycker ni? Jag är faktiskt väldigt intresserad. Vad jag vill komma till är liksom att det känns som att det är en sport som ändå alla kan göra. Ja, precis. Som du själv har märkt nu så har det ju gått ganska mycket lättare från din första sten till nu när du har börjat sopa och sådär. Så att man blir bättre snabbt. Ja, precis. Och ni, som sagt, är framtidens hopp. Vad är ert mål med curling? Ja, OS. Ja, det är det vi alla. Så det är OS 2022 blir nästa. Ja. Så det är målet. Ja. Vad tycker ni är det absolut bästa med curling? Alltså det är väldigt, väldigt roligt. Extremt kul. Och mycket blandat. Ja. Man behöver så mycket olika egenskaper. Ja. Alltså jag känner att jag kommer vilja sätta en sten till innan jag åker härifrån. Ja. Så att, det tycker jag. Vi tränar vidare. Tackar så mycket från gänget här. Och så hejar vi på Lagerbyn och Lager Hasselborg. Tack för oss! Tack, vad grym hon var, Elin, på det där. Kul sport, Carl. Ja, men jag har aldrig provat. Nej, gör det, för det är riktigt roligt. Alltså. 2022 OS, here I come. Ja, yeah. Prova det.